Ja, jag skulle säga egentligen tre saker. För det första, att verkligen förstå ordföranderollen, för den är annorlunda än att vara ledamot. För det andra, praktiska verktyg. Världen där ute är så komplex att vi tar den praktiska världen, erfarenheter och teori och riktiga verktyg och checklister som du kan ta med dig och använda imorgon. Tre, erfarenhet, interaktivitet från riktiga bolag, riktiga styrelseordförande och de som sitter runt bordet. Men också gästtalare från bolag, små bolag, medelstora bolag och lite större bolag. Så att du kan ta med dig grejer som du använder redan imorgon. Och sen ska man inte glömma att vi har väldigt kul. Det gör den absolut. Det finns så otroligt mycket komplexitet där ute i världen och många av oss brottas nog med en känsla av att räcker jag till? Har jag tillräckligt mycket verktyg? Vi ser till att vi tar det bästa du har. Ta med dig in i rummet, vi diskuterar med de andra. Du får från lärarna, du får från gästtalarna och du får från dina kollegor runt de här borden där vi sitter och diskuterar öppet. Det är någonting som du kan ta med dig redan dagen efter du kommer hem och jag kan garantera att du kommer ha nytta av det.